Vi har kunden i fokus. Det är en ganska sliten klyscha som ofta används rent slentrianmässigt. Vår upplevelse är att man har ofta fokus någon helt annanstans än just på kunden. Är du nyfiken på vad kundfokus verkligen innebär? Skulle du vilja att ni i din verksamhet blir bättre på att möta era kunders behov och förväntningar? Då är det här kursen för dig.